Ja, och vi är lite upprörda här för det finns en risk att James Bond i kommande filmer ska bryta sin legendariska dryckesbeställning. Mm, shaken, not stirred blir... Du ville säga det själv. Shaken, not stirred. Ja, det kan istället bli en stor... De kanske till och med förkortar det till en stöl. Ja, uff, det vore hemskt. Det är Heineken som har gått in som samarbetspartner med filmbolaget. Och Gunnar, James Bond-chefer, har vi på telefon. Han är en av Sveriges främsta Bond-kännare. Och han är mannen bakom Bond-museet i Nybro. Är du upprörd, Gunnar? Ja, det kan vi säga. Det känns ju som att det här med att man byter ut ett koncept som funnits sedan Ian Flemings allra första roman som skrev 1953 och filmatiserades 1962 då med Dr. No. Mm. Där man har ett koncept som är vinnande och man har så att säga sålt in ett varumärke som är klassiskt. Det tillhör den här genren, det tillhör den här scenen som är den absolut äldsta filmscenen någonsin i hela världen. Ja, och han ska, den korrekta, det är två drycker eller hur? Det är alltid i början av filmen en... Dry martini, shaken, not stirred. Och sen är det alltid innan han går till sängs med bruden. Efter. Så är det. Ja, en Bollinger, en champagne Bollinger. Dricker de den före eller efter? I sovrummet innan de håller på. Men finns det någonting... Ja. Det här, nu har de ju sålt ut det här då, kan man ju tänka sig, för en rätt redig peng. Vilket är nästa steg som man kan oroa sig för kommer genomföras? Alltså det jag känner rent spontant egentligen mot hela filmserien mot Ian Fleming, om han hade vetat om detta när han gjorde de här filmerna eller böckerna så här, så hade han säkert vänt sig om i graven idag då om man har möjlighet att göra det. Bara för att hans koncept, hans vinnande idé, det har ju så att säga blivit ett varumärke som inte man kan ändra på idag, utan det är ett koncept som Broccoli och Wilson har, och Salzman har skapat, och sen försöker man nu göra någonting åt detta. Jag det är vansinnigt. Ja, det känns som att man har tagit bort någonting som har funnits så lång tid. 50-årsjubileum är det ju nu, nästa Bondfilm Skyfall nu i oktober. Kort fråga, vad slutar ditt telefonnummer på? 007. Självklart, jag ville bara veta det. Jag tycker väl att man skulle kunna göra så här, att man bojkottar Heineken inför den här Bondfilmen och startar en webbsajt. Okay. Heineken not Bond. Ett initiativ, inte minst för dig som förestår Bondmuseet i Nybro. Tack så mycket, Gunnar James Bond-chefer.